Jag är Mikael Brandt? Ja. Vad är det som har hänt? Ja, jag vann en sån här. Vad är det för någon? Jag tror att det är någon sorts kniv. Ska jag prova? Varför fick du den då? Jo, men jag spelade på Thor Wallgrens tävling Pretty Fly i Kolbäck. Okej. Okay. Fin bra arrangemang. Tack. Jättefin bana också. Ja, Kolbäcks bana är grön. Tack till Thor. Tack själv. Tack för snyggt spelat. Tack.